Tjo och god morgon! Kan någon ta och berätta för mitt hår och för att vakna eller? Idag sitter jag på ett nytt ställe som ni kanske ser. Jag vet inte vad jag ska göra. Ser du mig? Ser du mig? Jag satt en lampa här. Ser du mig? Jag har för övrigt också nya strumpor. Nej, de är gamla, men de är fula. Och idag ska jag inte prata om något av det, utan idag ska jag faktiskt, otroligt nog, prata om mitt favorit, kosttillskott. Det finns en del olika, det finns kreatin, det finns PVO, det finns proteinpulver, kaseinpulver. Det är väl också proteinpulver visserligen, okej, men vassle och kaseinpulver. Det finns testopills, det finns fatburners, det finns allt möjligt liksom. Vad har jag testat, vad rekommenderar jag? Vad ska du inte röra? Det första jag skulle säga är en no-go-zone så att säga, där du åker inte dit. Och nu snackar jag inte orten, nu snackar jag om kosttillskott. Så det första du ska röra, testopills. Behöver jag ens kommentera det? Fungerar de så är de inte lagliga, då kan du inte beställa dem på gymgrossisten. Fungerar de inte, behöver du inte köpa några dyra pills. Så jag bara håller bort dem från dem, what the fuck. Jag vet några som testat dem. Någon tror att den funkar för dem, och de andra har bara sagt att den inte funkar. Det jag har sett dock från deras reviews är att folk som är typ 40 plus eller 35 plus eller något sånt där har märkt att de har mer sexlust. Så är du 35 plus och behöver mer sexlust, kanske de här är dunderbra, det vet jag inte. Det kan faktiskt bara de svara på. Men det är den enda anledningen jag ser till det jag köper dem där. Till jag chillar, du då? Nästa grej du bör undvika. Dietpills slash fatburners, jag vet inte vad de heter. De är fucking shit, det är en scam. Jag har testat några faktiskt, jag hade några hemma någon gång. Morsan som köpt hem. Jag kan väl säga att det finns väl typ 2-3 olika grejer med fatburners. Och varför de ska vara bra och så. Först och främst är att de har grönt teextrakt, vilket är bevisat till att faktiskt bränna kalorier. Så tänker ni, okej, men vad är det för fel på fatburners då? I varje sånt fatburners-pills du tar så är det alldeles för lite för att du faktiskt ska få någon effekt. Tänk att det behövs typ 1 gram. Jag vet inte om det är just det. Men säg att det behövs 1 gram. Och i fatburnerna du äter under dagen får du i dig kanske 300 milligram. Good work. Men anledningen till varför folk faktiskt tror att de kanske funkar och varför de faktiskt kan vara till användning, det är för att vissa sådana där är lite mer ät mindre, bli inte lika hungrig pills. Och hur fungerar det? Nu har jag inte läst på så mycket om det, men huvudsaken och huvudingrediensen i sådana pills är koffein. Och om ni inte redan märkte när ni gjort, när ni daffat eller något, om ni har gjort det, dricker ni koffein så blir ni inte hungriga lika snabbt och ni kan gå längre hungriga. Dels så får du mer energi såklart när du får din koffein, men dels också bara blir du inte lika hungrig. Det gjorde jag på min dag. Ibland kommer jag efter skolan och kanske var lite småhungrig, kanske var något jättelitet. Kanske bara lite kvar innan jag behövde en hel lunch. Sen tog jag en Monster tills jag skulle checka nästa gång. Monster är dunder. Men det är inte ett superhållbart koncept i längden. Och man säger så här, hade fatburnerna funkat, samma sak där, då hade de varit olagliga. Då hade du inte kunnat beställa dem på gymgrossisten. Kasta den här skiten, kasta den och så bara posch, i väggen så. Sen har du tagit proteinpulver då. Nu behöver vi inte ens, nu ska vi gå på den här hela 80-100 debatten. 80% whey jämfört med 100% whey och prisskillnaden däremellan. Det är inte värt det. Ja, det säger sig självt. Det 100% är lite mer rent. Proteinmässigt får du knappt mycket extra protein alls. Kanske lite färre kalorier om det är det du vill ha. Så ja, helt enkelt inte värt prisskillnaden oftast. Det kan oftast vara typ 100 spänn mer än något. Inte värt skulle jag säga. Jag brukar själv personligen inte använda så mycket proteinpulver i form av vassleprotein. Men däremot använder jag lite kasein. Så vassleprotein, vad säger jag om det? Det är sån här whey 80, whey 100 och så. Det skulle jag säga, det är godkänt. Det är en scam, men du behöver inte så mycket som du tror. Och jag personligen brukar föredra att bara äta riktig mat istället för att ta proteinpulver. Det är bara så jag, det är så jag rullar. Så jag köper knappt något proteinpulver, men jag har till för de få gångerna. En gång varannan månad när jag vill ha det. Men kasein då? Den är så, det är långsammare proteinet, det är lite tjockare, det är lite crème de la crème. Också lite dyrare. Det får en stor tumme på mig faktiskt. Inte för att det är så jävla användbart. Eller jo, för att det är så jävla användbart. Låt mig förklara. Jo, det är användbart. Men det är inte så att du får några superkraft av det heller. Det är det jag menar. Att det är långsamt protein. Så det är så basically det kvar i pulverform. Kan man väl säga det som. Om du tar lite sånt. Om du tar typ en halv deciliter något med det. Och så tar du lite vatten. Och så gör du sin röra med chokladkasin. Det är liksom, det är en kvällsmat för mig typ alltså. Det är ganska mättande. Det kan bli ganska gott beroende på smak du väljer. Och det är proteinrikt och det är kalorisnålt. Så tar du det med vatten så har du kanske så här 100-150 kalorier. Med en ganska god sörja som är ganska mättande.
och är långsamt varande så tar du det på natten innan du lägger dig på kvällen där. Kommer det verka under natten så har du en proteinsyntes under natten. Och det är bara det är väldigt trevligt. Så det rekommenderar jag. Men så vad säger jag om typ kreatin? Kreatin är väldigt 50-50. Jag har slutat ta kreatin nu för jag orkade inte, jag glömde ett tag och sen så bara sket i det. Och jag känner just nu ingen skillnad. Och förut har jag känt skillnad, tror jag. Men det kan också vara placeboeffekt. Testa, köp en påse, de är rätt billiga. 3 månader kan du få typ för 90 spänn eller något. Men för mig har det varit, ja, jag tror det gjorde skillnad först. Men nu vet jag inte, vissa har en högre mängder kreatin i kroppen. Så de känner liksom ingen skillnad, för det blir ingen skillnad. Så du kan inte ta upp hur mycket kreatin i kroppen som helst. Så testa det. Men det är också bevisat att funka. Så testa och se om du känner någon skillnad. Du kommer inte bli supermycket starkare eller något, utan du kommer känna lite skillnad. Kanske någon extra rep på varje grej liksom. Det är inte så stor skillnad. Men det kan vara skillnaden för att du ska växa. Och nu när vi kommer till mitt favoritkosttillskott. Kan ni gissa vad det är? Har ni sett min kanal tidigare så vet ni säkert. Här får ni en liten ledtråd. Som ni vet så älskar jag PVO. Det är mitt bread and butter. Är det så? Jag vet inte. Just nu har jag tagit en paus från PVO. Och det är lite tråkigt. Bara för av lite personliga skäl. Men jag är på väg tillbaks och jag börjar dricka koffein igen. Och just nu så har jag inte med något PVO. Jag är hos morsan. Mitt PVO är hos farsan. Så jag har inget PVO just nu heller. Men jag har tagit energidryck de senaste dagarna. Det har väl funkat okej med tanke på att jag inte är van vid PVO igen. Så det är väl lugnt liksom. Förut när jag liksom hade börjat med PVO så det var en helt ny värld. Det var ju verkligen som att förut hade druckit en Nocco energidryck innan och sånt. Och det var väl såhär, det gjorde väl passen bättre i så sätt. Men sen när PVO, det blev en annan grej liksom. Det var som att jag trodde att det gav 100% varje pass. Men sen när jag tog PVO så var 100% 20% enheter högre. Så 120%, om det makes sense. Och ett pass utan PVO eller med bara typ någon dålig energidryck, det var liksom inget att ha. Det var någon morgon när jag hade slut på PVO. Och jag tänkte okej, men fuck it, jag kör på en Celsius. Det var dock bara en Celsius med 75 mg. Och då vaknade jag så på morgonen. Gick upp, tog en energidryck, här filmade en annan energidryck, men skitsamma, det spelar ingen roll. Tog en Celsius, den var rätt äcklig, mellan 75 mg och jag bara, men det kan inte vara så illa. Och så åkte jag timmet och det var nog det värsta passet jag haft. Den dagen åkte jag direkt innan jobbet och köpte PVO. Jag satt med här igen i min enkla boning och det här måste jag faktiskt erkänna att det är faktiskt slutet för videon. Men eftersom att jag nu berättar för er att PVO faktiskt är mitt favoritkosttillskott och att jag skulle rekommenderar att testa kreatin och proteinpulver och kasein, rekommenderar jag också till viss mån. Och vill ni hitta en bra PVO att testa så har jag varit några reviews på kanalen som ni kan kolla in. Det är väl bara antingen kolla in om min kanal eller om ni söker så som någon som PVO review eller något. Det funkar nog vilket som. Men så i min beskrivning har jag en massa länkar till Djurgårdsisten där jag har några PVO som jag rekommenderar. Och så har jag också lite så länk till kasein, vasselprotein och lite straps, gymbälte, gymväska tror jag det. Så, ska ni beställa någonting där, använd gärna min länk, det hjälper kanalen lite. Jag vet inte hur mycket man får, ja, det är en provisionslänk då, eller affiliate länk. Så klickar du på länken och beställer någonting från länken. Du behöver inte beställa det som är i länken utan du kan liksom klicka på länken och köpa något annat därifrån. Men bara du är inne på den länken så att säga. Så ska ni ändå beställa någonting eller bli sugna på att beställa något efter videon, använd gärna min affiliate länk, det hjälper. Jag får inte pengar från YouTube eller hur? Så ska ni ändå beställa något, var en riktig bro. För övrigt, tack för att ni kollade på videon. Jag hoppas ni gillat den. Vill ni se fler videos som är omma? Eller like, något annat liksom. Like, kommentera. Kommentera vad vill ni se liksom, jag vet inte. Jag har några tankar, men kommentera gärna vad ni vill se. Jag la 400 subs nu innan januari är slut. Jag vet, jag är sinnessjuk, jag vet. Men kan vi fixa 400 subs nu innan januari är slut? Dela gärna videon, like gärna, det hjälper verkligen. Tack för att ni kollade på videon, vi ses i nästa video. Ah, fan, hej.